Nej, tjena brorsan. Tillbaka. Och du har tränat. Tillbaka? När sökte du? Jag sa du till honom. Jag ska säga till honom. Okej, okay. Klara, färdiga, gå. Kör. Jävlar, vilken stark gubbe. Vad fan gör du på dagarna? Fan, du ser ju bit ut som en, du ser som en gröt också, för fan. Sa du till honom. Klara, färdiga, kör. Oj! Kom tillbaka nästa år igen så kör vi. Elias, det känns som att du skakar och du är nervös. Du drömmer om att sjunga. Yeah. Det är ett Asplöv vi ser här framför oss. Men idag ska jag bjuda på Lejonkungen. Circle of Life. Okej, okay. Varsågod. Circle of Life. Yeah. Välkommen till Kivis marknad och då kör vi. Nase benja baba bisi java. Himajana, hej då. Hej då. Det blir kul med du kommer hit för att förnedra mig. Det är orimligt. Ja, ja. Och jag vill äta.